ska prata om Roger. Jag vet som att hela världen kretsar kring Roger och det som han ska prata om. För det är viktiga saker i världen. Ja, okej. Ja, då Roger, då kör du. Det här är viktiga saker. Vad är det för viktigt du ska säga? Nej, jag tänkte på det här med... Det kom någon fråga här för några månader sedan. Det var någon som tyckte vi skulle ta upp det här med avskedsturnéerna. Och Får du hemlig beundrarpost, Roger? Nej, jag vet inte var jag fick det ifrån. Det var någon... Det kan vara på Anchor. Det är inte du själv som skickar dig själv då? Jo, jag har ett trollkonto. Jag ställer frågor så jag svarar på dem själv. Ja, det här ska vi ta upp. Mycket bra tänkt, Roger. Ja, tack Roger. Ja, oavsett vem det var så får vi... Det är bra att ni ställer frågor. Fortsätt att skicka frågor och uppslag till oss. Det är alltid bra. Ja, så jag tänkte jag skulle rota lite det där. Jag har gått igenom hela Farewell Tour och hela End of the Road Tour. Hur mycket folk det var på konserterna, hur mycket pengar de tjänade på intäkter och sådana saker. De har ju fått det här att framstå att End of the Road var ju en jättesuccé. Det är det som är hela poängen. Men frågan om det verkligen var det. Vadå, ska du ta bort succén för dem då? Ja, jag måste det. Varför då? Jag är alltid motsträvare. Mm. Det är jätteelakt. Vem fick alla pengar? Vem var det? Om det inte var Ja, det kommer kanske till framåt. Nej, vi vet ju att Ace fick upp sin konsertlön medan Peter stod ju kvar på sin gamla han hade hela tiden. Ja, men det var på farväl-turnén det. Ja, det är farväl-turnén. Ja, okay. Så vi pratar om rätt farväl-turné och inte... Nej, precis. Ja. Men börja med det du ska börja då, upplägget här. Jag tänkte det här med... Vi tar Farewell Tour först. 2000. Och 95% alla konserter är i USA. Ja, det kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg den där tidningen som kom ut också. Kommer du ihåg den där tidningen? Var det Metal Edge? Jo, det var det. Metal Edge Farewell special. Precis. Med en jättekonstig Ace. Var det Ace på bilderna? Ja, det är han. Men han såg konstig ut. Ja, men det var någonting med hans ögon som inte stämde. Det kanske inte var Ace då? Nej, eller så var det som på den här då, Gene blundar, men... Ja, men han såg jättekonstig ut och han var väl... Var han plufsig då också först? Ja. På den här presentationen och de ser ju väldigt ointresserade ut och vad jag kommer ihåg så är det väl bara... Det är bara Paul som ser normal ut. Nej, men bara Paul och Gene som pratar. Ja, de andra fick ju inte säga någonting typ. De fick inte säga någonting. Har du det bevisat att de inte fick säga någonting? Nej, men de fick ju knappt inte vara med i studion på Psycho Circus och allt det där också. Så att jag tror att de bara var puppets helt enkelt. Ni får stå där. Okej, du tar tystheten som bevis på det där. Ja. Okay. Jag tror ändå vi måste ta och ha lite källa på det här. Har vi lite källa? Du menar att du tror inte att de var tvungna att vara tysta? Och jag pratar inte om Ramlösa källa. Det kan jag säga. Jag pratar om andra källor. We came here today to announce that it's the farewell tour. Sometimes people think when you announce a farewell tour, it's kind of a ploy and you're going to do it again and again. Some bands have made careers of farewell tours. We've never said we were going to do this before. In 96, 97, we came back as the original lineup and did the biggest tour of the year. We played to over 2 million people. And at that point, we basically regained the heavyweight championship, which was impossible. We could have hung it up at that point. We accomplished what we set out to do. But we did the Psycho Circus tour after that and did the same thing all over again. And really, after that, we looked at each other and had a heart-to-heart and thought, it's really time to end it. Why continue? Better to leave a little early than stay too late. But at that point, we said, let's go out one last time, make it official, do a farewell tour, allow our fans to see us one last time, and celebrate the 70s, 80s, and 90s. Celebrate the real history of the band as opposed to just the period that the original lineup was responsible for.
In actuality, the original lineup is responsible for the whole history of the band and should celebrate it. And so when you came to that decision, was it a difficult one to come to? You guys have been working together for a long time now. Was that a hard decision to come to say this is the final tour? I think the God's honest truth is that after we were the number one tour of the world, and this is the third or fourth time, I mean, we're talking about 96 to 98, after we got our Hollywood Star Walk of Fame, after Billboard magazine told us that we were right behind the Beatles in the number of gold records by any band in history, there just aren't very many more mountains to climb. We had a real heart-to-heart, as Paul was saying, about how do you say goodbye the right way? Because we were going to hang up our shoes. They kind of look like this. Let's get a close-up of these beautiful little boots there. We were just going to hang up the shoes, say thank you very much, but we really couldn't do it the classy way. The classy way is to make sure that we say thank you to the fans who put us here in the first place. This ain't a soundbite. We're not trying to convince the media that we know what to say so that you'll use it later on in the news. This is the real stuff. The bosses have always been the fans. We wouldn't be here without them, and we want to go out in style with the people who put us here, the fans. And we're going to take out Ted Nugent and Skid Row and just have a ball, and the critics can wait outside. We're going to do this one for the fans. You guys have stage shows that are unsurpassed. What can your fans expect for this final tour? Oh, I'm sorry. What do that happens now and then. Everything. We want to give them everything we got. Bombs, explosives, songs from the 70s, 80s, 90s. We just did a Kiss Alive 4. Had a great time doing it. It'll be out in March. And as always, we always felt for us that it's a 24-hour job. It's not you go up in your pajamas and play out. Bands always, they put us up there. We have to say goodbye the right way. We have to leave as champions. Technology really has come into I guess technology has really reached a point now where the state of the art is so much higher than it was during the 70s that the ultimate Kiss show now is really Kiss on steroids. As big as Kiss is, as bigger than life as Kiss is. The Kiss Farewell Tour makes everyone else look small. There is no other show. Every show has always been based on what Kiss has done anyway. This Kiss show is based on a Kiss show, which just means it's that much bigger. It's the ultimate farewell to people who made an amazing career possible. You mentioned the album. You guys had a lot of songs and put out a lot of albums. How did you come to choose those songs for Kiss Alive 4? Ace gave us a list. Yeah, and we had to do it. These are Ace wanted this the is what's songs. going to be on the album. Or else. They're the best of our songs, we felt, the really best. And there's songs that Ace and I are doing with Gene and Paul that we've never done. And it's a blast. I mean, it's pretty much the coolest tunes we felt. It was the first time that we departed from doing songs only that were recorded by the four of us. We, did 3 or 4 songs. That were when Bruce Kulick and Eric Singer were in the band. And it was fun playing the songs. They're good songs. Again, look, people Get it up. People think that we're doing this for an effect. This is the real deal. We're not trying to pull any punches. We want to make sure that you understand that we're doing this for the fans. This is the farewell tour. This is not a game. There will be no other. We want to make sure that the fans know we appreciate every one of our dreams coming true because of them. This farewell tour is for them. We'll see you out there. Really, while we're in our prime, and we are, anybody who's seen the last 2 shows knows that we've never been better than we are now. But while we're on top, we want to go out on top. One more thing, if we could just get you guys kind of looking at the camera, pointing, just kind of giving a face, so people can use that. 1, 2, 3. Men de är väldigt tysta på presskonferens. Ja, de är ju det. Och de säger ju inte så mycket. Och jag kommer inte ihåg, var det så mycket intervjuer överhuvudtaget med Ace och Peter i tidningarna? Eller var det mest med Paul och Gene? Det var mest med Paul och Gene, men Ace och Peter var ju med på bilderna typ. Ja, men var de med på någon enstaka fråga? Hur går det med trummandet? Sitter gitarrspelet?
Alltså om jag ska vara riktigt ärlig, jag kommer inte ihåg alla intervjuer från den där tidsepoken, men jag vet att de stod lite i skymundan. Ja, för det var den känslan man fick. Och, ja, de var väldigt konstiga, de här bilderna mot blå bakgrund. Och sen framställda Ace och Peter som väldigt gamla. För de satt ju nedanför. Ja, precis. På pressisen där. Så satt de nedanför Gene och Paul som såg lite mer vitala ut. Och ståtligare tack vare att de stod upp så var det inte så plufsigt. För Ace var jättekonstig. Han ser jättekonstig ut från det här grejen. Vad säger du, Bernt? Jag säger så här, jag satt inlåst i en garderob. Ja, men du måste väl ha en åsikt efter du kom ut i garderoben, eller har du inte analyserat den här perioden överhuvudtaget? Det är ju som så här att jag har ju fått lära mig väldigt mycket efteråt. Vi har ju haft ett antal poddar som har handlat om första gången som lite yngre människor fick se Kiss. Och det har ju gjort att jag har lärt mig väldigt mycket om både konserterna och hur det var, så att säga. Men lite fråga, vad anser ni, var det här farväl till Kiss? Senare så kom det ju fram att det var farväl till Ace och Peter typ. När de presenterade där så sa de ju hela tiden att det är farväl. Ja. Men de ändrade sig efter vägen. Jag vet faktiskt inte om de sa, eller det är vi som vill att höra det, om de sa rent ut att det var farväl till Kiss. Why is this it? Why are you guys hanging it up? We'd like to end on top. You know, a lot of prize fighters, a lot of rock groups, you know, they'll end up, you know, going out playing clubs, or, you know, we'd rather go out on top than go out, you know, like a lot of other people make the mistake of, you know, staying in the game too long. So, and plus everybody else has different ambitions. Like what? What are you going to do next? Well, I want to get back my solo group together. You know, I got a couple of, like 3 or 4 different offers from major labels. Paul wants to do Broadway. He wants to do Phantom of the Opera because he did that up in Toronto. Gene wants to be a movie mongrel producer. And Peter wants to play in a jazz band. And I'm also getting involved in, I got some offers for movie scores and also some cameo appearances. I was supposed to be in Austin Powers too, but I got the flu. So what about Austin Powers 3? Yeah, maybe. I was supposed to have lunch with Mike, but I had 103 temperature. Oh, no. Yeah, tragic. So what will you miss the most? The audience. You know, the makeup and all that other stuff, you know, that can go, but miss the kids' faces and the smiles and the screams and the adrenaline rush. But, you know, I'll always have that, you know, I'll always have that to an extent. I'll have that with my own band anyway. Mm-hmm. As long as I decide I want to do that, until I want to hang it up completely. Maybe I'll break into, you know, video graphics and, you know, I got like 20 Macintosh computers and all that stuff. I do animation. Mm-hmm. So there's a lot to look forward to. Yeah. Okay. You know, but I'm not, you know, I'm not in any rush. Tonight's the 102nd show. You know, we celebrated 100 shows a couple days ago. So I drew 100 on everybody's hand. Everybody was walking around with 100, you know. And that was a lot of fun. That was an accomplishment. And so from here, I think we got another 30 shows. Then we take a break. Then we go to LA to rehearse for a week. And we go to Japan. And we take 3 weeks off. And then we go to Australia. And the last word I heard was we were going to end everything in Madison Square Garden sometime in February. Mm-hmm. The very, very last Kiss show of the original 4 members. Mm-hmm. All right. I don't know how many nights, but... Alltså, jag vill minnas att de har sagt det. Ja, okay. och sen så vart det, nej, det är farväl till Peter och Ace liksom. Då ändrade de storyn efter gång. Men de kanske inte kunde säga det på presskonferensen. Nej, så kan det ju vara, absolut. Jag tror att vi måste ta fram de här presskonferenstyperna och titta. Ja, det får vi göra. Jag vet att det har varit ett himla snack om huruvida det var en farväl-turné eller inte. Jag har sett det både i svenska forum och utländska forum.
Och det här med minnen som är så jävla jobbigt. Ni såg ju bara på mig nu, så kommer du ihåg, var det 97 eller 98? Men det var en farvälturné, det vet vi. Benämningen var det. Ja, det hette ju det. Ja, men om benämningen är en farvälturné så är det ju en farvälturné. Det kommer vi ju inte ifrån. Det är sant. Fast de säger efterhand att det var ingen farvälturné. Ja, men det kanske Paul och Gene tyckte att det var farväl för det här bandet och det gick inte fram riktigt där. Interesting thing about the farewell tour, and hand of God, I really thought that it was over, but the farewell tour was because Ace and Peter were so friggin' unbearable that we just decided we had to end the band. And then later on, I accepted that the band was over. And a guy at this car wash said to me, I saw the farewell tour and it was so great. When's the 35th anniversary tour? And I went, it was like, you don't want us gone? And suddenly it dawned on me that the farewell tour maybe was just farewell to two of the guys. We've never subscribed to the idea that we follow what we do based upon one or two guys. If you want to take your guitar or your drums and go home, that's okay. But I love what I do. And as far as I'm concerned, Kiss is my band. And I'd like everybody in the band to feel that it's their band. But I know in my heart that if things go south and people aren't holding up their end, I'll hold up their end for them because I love the band. Det var deras syfte. Ibland har ju Gene sagt fel lite om det ena och det andra. Och spindlar och allt möjligt. Så att det kanske varit fel i formuleringen där. Eller om det var Paul. Han säger ju också mycket fel ibland. Och säger det. Så och eftersom Roger är vår gäst. Det är Roger som berättar hur han upplever saker och ting. Då måste vi ju lita på att det som Roger säger är rätt och riktigt. Ja, det får vi tro. Yes. Ända tills motsatsen bevisas. Ja, och då får vi göra en pudelpodd. Nej. Men då har vi avdankat presskonferensen i alla fall. Då. Ja, men har ni tittat på några av de här konserterna överhuvudtaget? Ja. Från 2000? Ja. De kom ju rätt så fort ut på video. Ja, de gjorde ju det. De är inte jättepepp på den här turnén. Det hände saker när Peter lämnar Erik Singer kommer in. Då blir det asbra helt plötsligt. Men det hände inte förrän i Japan och Australien. Efter USA-turnén. Då började det hända grejer. Men Ace, han körde väldigt mycket medley efter sitt solo. Ja. Och han petade in ganska mycket roliga låtar också. Och det finns någon videosnutt från Australien. Jag ska se här sen vilken konsert det är. Där Gene blir förbannad till slut. Han bara, vad ska Ace Frehley Band spela här näst typ? Ja, okej. Han säger det. We tried. See, that's what...
You know that girl? She. What does the Ace Frehley Band want to do next? Okay, you've had enough of that. Let's, Och då drar han igång Rocket Ride och bara tittar på Gene. Och man ser Gene bara, vad fan är det här alltså? Ja, men det var väl lite demonstrativt alltihopa där. Och jo, men jag tycker den här turnén är nästan ännu tröttare än Psycho Circus. Jo, men du får ju tänka, Peter Criss hade ju problem. Han hade ju redan problem på andra vändan på Reunion fick han lite problem. Sen fick han ännu mer problem på Psycho Circus-turnén. Ja. Det slet på armarna hans och sånt där. Han fick värk och sånt där. Varför vet jag inte, om det var överinflammation i lederna som kan bli. Nej, för jag vet ju i Sam Loomis
släppen så var det ju en del från reunion-turnén. Då sitter ju Peter med sina händer i hinkar med is alltså. Ja, för att han har ont och det är ju ett tydligt tecken på inflammation. Ja. Att du har använt för mycket, musklerna för mycket. Ja, visst, absolut. Ja, då blir det ju så. Och han var väl inte i den bästa form och han kanske inte varit så nöjd som Ace lyckades förhandla till en bättre lön än vad han gjorde. Det är mycket sånt här och vi har ju precis då pratat om Out of Control som var förra gången han lämnade bandet. Och det är det här att man glömmer bort honom. Och han verkar inte vara en person som tycker om att man glömmer bort honom. Nej. Och det är väl många som inte egentligen gör, men han är extra känslig på det där. Men alltså efter farväl-turnén så var det ju ganska rörigt med medlemmar hoppa in och ut i bandet. Och... Ja, men det var ju på slutet där när de skulle... Ja, det var ju... Man visste inte. Det var Australien, Japanspelningen, symfoniorkester-grejen. Allt det där var ju väldigt, väldigt konstigt. Det som man lägger av men ändå inte lägger av. Och, sen när det kommer krav från de som ska ha spelningen, har bokat, de vill ha 3 originalgubbar. Ja. Då blir det ju lite konstigt. Om man har sagt hej då till 2. You wanted the best, you got the best. The hottest band in the world. Gene Simmons, Paul Stanley, Peter Criss, Kiss! You know, this is such a great audience because I always say when we come to Australia, we've been met so many times by people with open arms and legs, and they're all here too. Gentlemen, have a seat. We've lost Gene's microphone. No, I don't care. Okay. I'll put it on. Good man. We're done. Well, the audience, there we go. Where do you put it? See, I'd have plenty of room for about 6 battery packs in my codpiece. Really? Yes, That's true not what story. I've heard. I've heard you're very popular with the girls. Well, no one with my face painted, well, it'd be too hard to do. How long do the batteries last? Now, what's going on? It's great to have you here in the full makeup, but I was one of the many who went to the big farewell tour last year. What's this? What is going on? Come clean, boys. Seriously, you know, we did this farewell tour with the best of intentions because we thought it was time to say goodbye. And when we had everybody saying don't go, that was one thing. And then when we had the Melbourne Symphony and some of the distinguished people here ask us to come back and do this concert, it's just so spectacular and so off the wall. It's like a perfect meeting of black tie and black leather. So it will be groundbreaking and ground shaking. So, Gene, tell us a little bit about the Kiss Symphony. What's it going to entail? Well, the Kiss Symphony is going to be deadly serious, and we're deadly serious about it. See how that makes sense? These are semantics, but I'm not anti-semantic. I'll just keep going. This is going to take place on February the 28th at your wonderful stadium here, right here in Melbourne. 50,000 people who are going. Each of them are going to have a seatbelt because what we're going to do is we're going to combine the best of classic Kiss with a classic symphony orchestra. 60 people playing violins and cellos in our makeup. Now we're very serious about this. Will there be fights over who wears what makeup? No. Between us, yes. Oh, okay. It really is so challenging because we're going to try to do the show in 3 parts. And the 3 parts, hi, I'm over here. But seriously, the 3 parts are going to be, the first part we're going to come out and play as you're used to hearing us, just kind of, kicking a lot of booty. And then after that, we'll do an unplugged segment, and we'll bring out maybe a string quintet and do a few songs, and then we'll go to intermission, and then
bring out the symphony orchestra for the symphonic sonic boom. I've heard that Mozart and Beethoven are both coming out of their graves with fists up in the air, dancing in the aisles. So you better be there. Absolutely. It's going to be sensational. Now, Gene, you're distracting people with your tongue, which you've been doing all your life. But he always does that when Paul talks. No, I have noticed. Oh, yeah, it's been going on for years. I'm just trying to catch some flies. I noticed there is one buzzing around. Right. Now, what of these rumours I've heard, and this must be very amusing for you, Gene, that people have said that your tongue is one that's been grafted from a cow. You know, we've heard everything. We've been doing this for almost 30 years. I think it is 30 years by now. We all have our rumors. One of the classic ones is that my tongue has been grafted on from a cow. It's just one of those things. There are other rumors, of course, about the band, but not all of them can be spoken of on television. Not all of those ones are thankfully true, I would think. I would think. You may be one of them. Well, who's your favourite bitch, Gene? Who's your favourite bitch? It's me, Daddy, and you know it. I just wanted to say that. Don't even go there. If I was ever kept in jail here, you'd want to be my cellmate for sure. Thank you very much. I'll do what I can. Now, how hard is it to get the band back together for any kind of gig? Nightmare. Peter's here. You know, Peter's here, and that's a momentous occasion. You know, I had to come back. I had to see you guys. It's great to be here. We missed you for the farewell tour. So it's good to have you back. I would not miss this for anything. This is going to be great, as Paul said. It's going to be really, really cool. And so, you better buckle up. Yeah, it's something that's never been done before. You know, some people say, well, there have been rock bands that have played with symphony orchestras before, but to hear our music and then to hear an orchestra mic'd up to like lethal levels, it will be something you've never imagined. People will be hearing it all over the country, and then we'll be doing a pay-per-view, but everybody should be there. You can either be there or you can be sorry, and you should be there. Now, this is, as you mentioned, 30 years for you guys. Is there something rewarding for you when you must see now a new generation of KISS fans, when you look out into the crowd and there's parents with their children it's very heartwarming, especially considering that some of them might be our kids. Speak for yourself. He's speaking for himself. Possibly. Yeah, possibly, yes. One never knows. I tell you, I saw a kangaroo with a long we just wanted to say that we rubbed hands. Tongues. We shook hands with Mr. Hopkins and Brett. That was cool. Ratner outside. It was a real thrill for us. Very we got cool. a real kick out of it. So speaking of potato chips, I don't know where we But are. I mean, it must be strange for you guys when you meet someone like... I mean, I witnessed that backstage. Or meeting Anthony Hopkins. Well, because you guys, to me, you're probably some of the biggest names in the entertainment and showbiz industry. And I for like you to, him. Well, and you for are you right. and for you guys to see Anthony Hopkins and go, oh my God, that's it's quite strange. I think it's good to have heroes. That's right. You've got to have heroes. You know, when you They're stop important. having people you look up to, your head's probably gotten too big for your shoulders, and you know That's the problem, is it is. That's right. Thankfully, I'm so short that'll never be a problem for me. Now, Gene, you're also coming back for a speaking tour that you're doing as well. No! No kidding! You speak? Wow, you get podium? Tomorrow we're all flying back to America because Paul and I are going to be the Grand Marshals at the National Hot Rod Association in Las Vegas. Yep. And 3 days after that, I'm flying right back. And we're not coming. And, you know, I'll get a chance to be as delusional as ever. I'll get to hear my own voice for hours. Oh, the way it's meant to be. Hours and hours. Well, let's give some dates here. Oh, the KISS Symphony, you can't miss that. It's a one-off concert with the 60-piece Melbourne Symphony Orchestra. Good gracious. And Telstra Dome next year, Feb 28, so book your tickets now for that. And Speaking in Tongues, an evening with Gene Simmons. Is that the tour or is that something else? I'm not That's sure. something It else. is. Oh, it is. Okay, excellent. Happens next month, and contact your local ticketing agencies for details. By the way, it's such an honor. We didn't say that. It is a real honor, if we haven't said it, to be playing with the
Melbourne Symphony. This is as great gets, and we're looking forward to it. You should be there. Seriously, you wouldn't want to miss that for anything in the world. Please thank the guys from Kiss. Jen, Paul, Peter. Hell yeah! Thank you very much. We'll be right back. Då måste man locka tillbaks någon igen. Ja, så att det är lite svårt. Och vem som blir mest pissed off utav de här till slut. Ja, Peter var väl den sista som lämnade skeppet. Ja, han var ju med på symfoni. Ja, det var väl hans sista, va? Ja, symfonin där. Och det är den konserten vet jag Erik Singer är så jävla förbannad på. Att inte han fick vara med på. Kände sig sviken. Ja. Och det handlar väldigt mycket om hur man kommunicerar i en grupp också. Så att det inte bara, ni ska vara till originalgubbar. Jaha, ja men vi har en här. Jag tror det kan inte funka så. Det känns ju märkligt. Men kommunikation har väl alltid varit Kiss största merit. Merit. de säger en sak och gör något helt annat. Ja, men de har ju vetat vad de har velat göra. Så att det är... Alltså, Kommer ni ihåg när Erik Singer, när de släppte bilderna på honom första gången med smink? Ja, det kommer jag ihåg. Han var på omslaget på Destroyer då. Och... Nej, för jag kommer ihåg när de där bilderna kom där. Ja. Och man bara, vad är det som händer? Ja. Men det var väl ingen chock igen? Var det en chock, tyckte du? Ja, jag tyckte att det kändes jättekonstigt. För tänk på att det är typ 5 månader efter sista USA-spelningen. Det är 5 månader mellan sista USA och första Japan. Och den kom väl typ någon månad innan konserterna drog igång i Japan. Ja, någonting. Han stod med någon trumma eller någonting på bilden, tror jag det var den som kom. Hade han inte en virveltrumma under armen eller något sånt där? Nej, hade han inte bara trumpinnar? Ja, så kan det vara. Han tittade in i kameran och sen kom det någon gruppbild också som var lite konstig. Han såg lite konstig ut på det. Ja. Han hade kort hår, hör jag för mig. Ja, precis. Men han hade nog kort hår. Ja, det såg lite konstigt ut där, men jag tyckte väl inte det var så här. Det var ju slut det andra. Men vad var det du tyckte var så obehagligt? Nej, det var inte obehagligt. Det var bara... Eftersom som jag kommer ihåg den här situationen, så var det inte att Kiss var över riktigt. Utan Farewell Tour skulle fortsätta på något sätt. För jag hade ju förväntat mig att de skulle komma liksom typ till Europa och köra också på Farewell-turnén. Ja, men det vart ju ingenting. Nej, och sen helt plötsligt så byter de ut Peter till Erik Singer. För frågan är egentligen den här Farewell-turnén. Gällde den bara för USA? För där är ju bandet intakt. Ja, fast den heter ju Farewell Tour sen i Japan och Australien också. Jag syftar då till Peter och Ace. Hade de bara kontrakt för det, och sen var det nya kontraktsförhandlingar för Japan där det sprack med Peter, och Australien där det sprack med Ace. Alltså symfonispel. Ja, eller var Ace i Australien också? Ja, han var i Australien. Okej, men det var symfoni som sprack med Ace. Ja, för då var ju Tommy Thayer med i bandet. Ja, då var Tommy Thayer helt plötsligt där också. Ja, och sen hade Erik Singer varit trummis då. Sen helt plötsligt fick inte han spela. Och så... Nej. Så att frågan är egentligen, vad hade de kontrakt för? Och jag tror att de hade kontrakt för USA. Sen tog den slut i kontraktet. Och de hamnade i förhandlingar. Ja. Och det gick inte så bra med Peter Criss. Han hade fått reda på att Ace tjänade bättre än honom. Ja, för om man tittar på den här turnén, den 18 september är Providence. Ja. Är det Providence eller Providence det heter i USA? Rhode Island. Providence, ja. Ja. På den konserten, det var då han lade till en tår i sminket. Ja. Och då betyder det ju det, om man lägger till en tår, så var Farewell-turnén slut där. Ja, för det är typ, tänkt någonstans.
Det är bara typ 3 veckor innan turnén är slut liksom. Ja. Och då är det ju det att den ska ta slut. Alltså hade de inget kontrakt för någon, varken Europa, Japan eller Australien eller någonting. Nej, jag tror att Peter visste om vad som var på gång den 18 september eftersom man lägger en tår i snicket. Men varför ville de inte ha med honom? De har ändå klarat av att spela det sista. Han kan väl lika bra hänga med till Japan och säga hej då där också. Och hänga med till Australien och säga hej då. Ja, man kanske vill ha samma pengar som mig, så de vill inte betala honom det helt enkelt. Var han inte värd det då? Nej, eller så såg de att Erik Singer var mer plikttrogen trummisen. Men han är ju inte original. Då kommer den frågan. Han är ju inte original. Är inte Peter Criss mer värd som namn än vad Erik Singer är i den här situationen? Fast jag tror att Kiss hade andra tankar. De brydde sig nog inte. Ja, men då är det ju jättekonstigt. Ja. Och då kommer vi till det här igen. De är väldigt duktiga på att prioritera och prata klarspråk med varandra. Det de inte är överhuvudtaget. Ja. För att tycker man då helt plötsligt att Peter inte är värd att spela i Japan och alltså, ja, då blir det är ju en jättekonstig tanke. Varför tar man dit? Eller är han sur? Eller vad är det som har hänt? Ja, vi vet inte. Kanske Peter som inte vill längre också. Nej, det enda jag kan tänka mig då att han hade kontrakt där. Ja. I USA. Och sen var det omförhandling och antingen skulle han ha dubbelt så bra betalt som Ace eller vad det var. Och så, det vet vi ju. Nej. Vill Bernt komma in och säga något? Det ser ut som du är väldigt klart. Men jag sitter och tänker här nu och det känns... Eller kan det vara så förresten om man säger så här då. Han kanske hade ont. Orkar inte. Så kan det ju också vara. Jag kan känna så här att vi är i någon sån här spekulativt läge. Ja, det är bra. Det är jag inte så bekväm med, därför att jag tycker att det som är viktigt är ju att så som det var är det som ska fram. Men nu är ju Kiss det mest spekulativa bandet att prata om. Därför finns det poddar till förbannelse om det här bandet. Därför har vi en podd. Det är så tacksamt att prata om det här bandet. Att de själva skapar dessa scenarion som ingen förstår. Ja. Nej. Kan du tänka dig vilka duktiga... De här är riktigt bra regissörer. De skapar kaos och att vi får massvis med teorier. Det är bättre än den värsta actionfilmen. För jag gillar inte teorier, jag gillar inte spekulation. Utan det skulle ju varit otroligt gött om vi hade fått tillgång antingen till någons minne. Men det är ingen som har suttit där inne. Nej. Och det i sin tur kan jag tycka att, för det stör mig oerhört mycket att man återförenas 95-ish. Ja. Och så blir det succé. 96 är succé, 97 är succé. Och sen är ju liksom frågan, vad är tanken? Hur långt ska man hålla på? Tanken var att man skulle hålla på ett tag, men man fuckade upp redan 99. Med Psycho Circus-inspelningen, där fuckade man upp. Med att kasta nyckeln till studion, 2 stycken får inte komma in om de inte kan dyrka upp låset. De lyckades en gång. Eller 2 gånger. Ja. Och då har du ju fuckat upp och då är du ju igen på det här ruta 1. Dynasty-rutan. Nu börjar det igen. Det är exakt samma mönster som går igen. Så att och då sa ju på den här presskonferensen, vi har lärt oss 96 på den här hangarfartyget. Vi har lärt oss. Vi har lärt oss av våra misstag. Vi ska prata med varandra. Vi ska visa det här. Vi ska klara det här. Vi förstår varandra. Och så gjorde man samma sak 99. Och så gör man samma sak på den här farvälturnén. Att det blir konstigt att oavsett om kontraktet tar slut med Peter där, att inte övertala honom och se till att betala att han kommer till Japan. Det tycker jag är jättekonstigt. Ja. Men jag har inte fått fram några uppgifter om de hade planerat att komma till Europa på den här turnén också. Nej, det fanns väl inte i planerna vad jag vet, för det fördes aldrig diskussioner om inte Paul och Gene sa som vanligt, allt är klart. Och man har gjort en turnéaffisch och så är det ingenting. Det var ju som Hot in the Shade, tittade på de bilder som gjorde reklam, Worldwide Tour.
för albumreleasen där. Ja, men vi fick aldrig se Hot in the Shade Worldwide. Nej, men det var ju Kanada och USA. Det är Worldwide. Nej, det är någonting, och där är det väl också att Hot in the Shade kanske inte sålde så bra. Man fick inte pengar till en turné. Och så sprack det där. Men de förlängde ju den turnén med hur många spelningar? I USA, ja. Ja, på grund av Forever. Ja, och sen att man gjorde om lite koncepter på konserter. När man märkte där 88 att shit, det är nostalgi de vill ha. Det kom de ju fram till i Japan. Och därav fullbordades nostalgiakten 95 med det vi vet där. Och sen fortsatte. Bara att de själva dödade den akten 99 med inspelning av Psycho Circus. Eller 98, det var 98 den kom och så var det där de inte kom överens. Nej. Och det var jättekonstigt. Och så undrar de varför de ser så sura ut på presskonferensen för turnén och allt det här. Och Ace hade väl börjat dricka på andra rundan redan 97. Ja, precis. Så var det ju vingligt. Och mer än vanligt. Ja, och det fanns väl de som påstod att han kanske tittade lite i glaset redan 96 också. Men inte så tidigt som Stockholm. Då var det fortfarande att han hade bevakning, men sen släpptes alltihop. Och så det finns ju mycket anledningar till varför vi kommer dit, men lite konstigt. Sista konserten i, nu ska vi säga, Charleston 7 oktober. Jag har sett en backstage-film där när de går av scen. De bara går rakt in i sina omklädningsrum. De säger inte tack och hej, ingenting där. Nej. Det är inte liksom tack för det här, ingenting, de bara går rakt in i sina omklädningsrum. Var för sig. At times I feel like Kiss is a wild animal and I'm holding on to it. It's in the air. Something is different this night. When somebody says it's over, it ain't over till I say it's over. Imagine 27 years of creating rock and roll music, magic, and mayhem. No rules. We are free. I love that. No women get to tell us what to do. You love me! 100 million albums sold, and you're about to witness the last chapter they'll write together on a U.S. stage. Okay, the last walk is phenomenal. I get to share it with you. I can't believe I'm so happy about that. It's so cool. I am. It really is. Okay, now I'll get out of the way. What a ham. It all comes down to this one last kiss. The last time, guys. Now, 126 shows we did. I don't know about anybody else, but I'm very proud of what we did. I know, but I'm very proud of what we did. And let's end this with a show. All right? Let's go down! 4 electrifying artists. Paul Stanley, Gene Simmons, Ace Frehley, and Peter Criss. And their canvas emerges as an electrifying assault on every one of the senses. I think that what we do is we touch a nerve in people. And I also think that because we're really not pretending to be anything but what we are, which is a bunch of entertainers who are trying to give people their money's worth.
And on stage, give they do every inch of themselves. I think the only way I can relate it to is maybe what a boxer does before he gets ready to get into the ring. He could be watching Tom and Jerry cartoons on television, and when the bell goes, you change. The adrenaline rushes. I actually feel myself getting bigger. I feel stronger. I know I've been cut during the shows, get hurt, dropped, burn myself, do all kinds of stuff, but you don't feel the pain. You literally don't feel the pain until you get off the stage hours after that. If you've never seen Kiss on stage, this could be your last chance. If you've never seen them backstage, this may be your first. No matter where the venue, backstage halls are lined with devoted and notoriously demonstrative Kiss fans. The guys have been around for decades, but the girls in the Kiss Army will never get enough of them. Happy birthday to you. And no matter what the level of exhaustion or pressure, before every concert, thank yous to the most loyal of fans, many of whom fly in from around the globe, take center stage. They really are fans from Japan. Yeah, they Fly are. around. They're very good fans. And we never have, And no. they can't stand it. We never All right, there's We've always marched to the beat of our own drums. We've always done what we wanted to do. I mean, look at us. You have to believe in what you do I ever to stuck look over like on a this. Saturday night after the concerts are over, might I still find you dressed like this sometime? That can be arranged. 48 candid hours with a legendary band as their lives are about to dramatically change. Manager Doc McGee reflects back 5 years to the first thought of putting Kiss back on the road, this time back wearing their makeup, heels, and armor. This is a license to print money. This is going to be monstrous. This will take you to the next level. This will bring you from just being a 70s band to a legendary band such as the Stones and the Who and all that. And they went, yeah, you do get it. It's a band whose legend and look can even shake up other rock and rollers. I'm blown away because when I was 13 years old, they were the first band I ever saw, and they're the reason why I do what I do. I went to Madison Square Garden on December 16th of 1977. Me and John Bon Jovi took a train up together, and at that point, I never even picked up a guitar or anything. Like the first night I went to see him, I saw them in the paint, and I looked at Gene, and I couldn't move. It was like I was stuck for a second. Indeed, up until first arriving to document their scheduled last 2 U.S. stage tour concerts in Charlotte and Charleston, I only knew Paul Stanley and Gene Simmons without their famous war paint, as civilians and friends off stage. I like girls. It's a different kind of investigative report I have tonight, but it might still be Emmy Award winning. What do you think? You're allowed to touch it. Go ahead. Oh my God. Okay, I'll be watching you on stage. Kiss has been such an incredible life and has afforded me the most amazing life. I thank everybody for making this great life possible, you know, and it doesn't end, you know. I'm on this ride as much as anybody else because as much as I'm a member of the band, I'm also a fan of the band. I think it's going to be relief. It's going to be, you know, a big weight off their shoulders that they can finally go home. And you remember, these guys don't have a life. You know, they've been traveling, they've been around the world, they have kids, they have families that they've been torn away from for these years, and there's been stress on everybody. I don't want to do this a day longer than I can do it great. I want to quit when people say, why are you quitting, rather than why don't you quit? It's time because we've done it all. For a band that's been criticized for not having a lot of musical content, somebody's brought all those 80 to 100 million albums. We're right behind the Beatles in the number of gold records by any groups in history. I think at the end of the day we have nothing to be ashamed of and everything to be proud of. In fact, if our epitaph is going to say anything, it's going to be Kiss won, critics nothing. Me and the boys have been playing, but we just can't find the sound. What do you think? Is that showbiz? Or is that rock and roll? Come to think of it, rock and roll is supposed to be showbiz. Kiss could never stop because the people on the street, the fans, demand that it continues. So even if we chose to stop it, Kiss will never end. Never forget us!
Hur långt innan Japan är det här då? Ja, det är 5 månader innan. Det är 5 månader. Ja. Då kanske förfrågan har kommit om Japan och förhandlingen har strandat där. mellan Peter och bandet. Det kan man väl räkna. Eller så var de trötta och var urlakade, för samma sak hände ju på End of the Road i New York. Alla drog till sina egna ställen, utom Gene. Som gärna ville prata om sin njursten som han hade i flöjten och sved och hade sig där. Så att det... Jo, men jag förstår. Ja, det är ju konstigt också att man drar till varsina ställen. Ja, det gjorde de precis samma sak där. Men det vet vi inte om det är sista spel. Man kanske är dränerad. Ja. Men det var väldigt tydligt på Farewell Tour, i varje fall sista USA-spelningen. De sa inte tack, ingenting. De bara gick av scenen rakt in i sina omklädningsrum. Och de hade ju olika omklädningsrum där också. Men jag har fan inte hittat den här jävla videofilmen alltså. Nej. Men du har sett den? Jag har sett det här. Okej. För jag kommer ihåg det så väl att jag tänkte shit, sista konserten så går de liksom så här åt alla håll liksom. Så det var inga schyssta känslor direkt. Nej. Men det är ju lätt att det blir så. Ja, Peter trashade sitt trumset där på den konserten också. Om man gör jämförelser, så den där jämförelsen kan du väl ha själv om du har jobbat någonstans väldigt länge och så uppstår problem och du blir besviken på dem runt omkring dig. Det är ju inte så att du kanske går runt och tackar alla. Det kanske blir en rätt så kort avfärd därifrån. Ja, så kan det ju vara. Ja, så att det finns så många olika teorier och varför man beter sig på ett visst sätt är inte så jävla klart. Vi är människor i grund och botten. Och känslor styr ju mycket våra beslut. Absolut. Men de gjorde i varje fall 126 konserter på Farewell Tour i USA. Och det är ganska mycket konserter. Var det bara i USA de gjorde 126? Inte Kanada också? Jo, det är Kanada också. Men jag tror att det är 4 konserter i Kanada bara. Jag ska kolla lite. Men det är ju mycket skog i Kanada. Så man turnerar ju bara på en del. Ja. Nej, det är 4 stycken i Kanada. Resten är USA. Och den här turnén påminner mycket om End of the Road. I början så är det lite större arenor. Och mot slutet så blir det mindre och mindre och mindre arenor. Okej. Så i början så har man en kapacitet på arenorna mellan, 10 och 25 000.
Ja. Och mot slutet då är vi nere på, ska se här, 5 000, 8 000. Då är vi nere på, det var samma sak med andra snurren 97 när de körde Lost City Tour. Ja. När de skulle köra de här konserterna de hade missat, då var de också nere i de här små arenorna. Och End of the Road ser likadant ut. Det är bara i slutet de här sista 50 konserterna som det går upp igen, så att säga. Mm. Men handlar inte det väldigt mycket om att det var en period med covid här också och att Kiss startade igång turnerande väldigt tidigt. Det i sin tur innebär att många inte vågar se dem och då blir ju publiksiffrorna därefter också. Och sen får du räkna med att vi hade ju det här dilemmat på End of the Road där att man skulle ju bara besöka varje ställe en gång. Och ändå besöka Stockholm 4 gånger, va? Ja. Nej, 3. Ja, men inte på End of the Road. Nej, det är i och för sig... Nej, det var bara en. Sen var det Dalhalla 2. Ja, Dalhalla 2 spelningar där. Så att... Ja. Men om man tittar, det var 126 konserter i varje fall. Ja. Och om man tittar på kapaciteten så skulle det vara typ 1,9 miljoner som skulle kunna se de här spelningarna. Ja. Och de lyckades få ihop 1,2 miljoner. Så de snittade ju ändå 10 172 personer per konsert. Ja, men det är ju bra. Ja, för snittet låg på 15 313. Ja. Om man tittar. Så det är ju ganska bra siffror. Ja, många som är där för att titta sista gången på Peter Ace då. Ja, fast jag tror att det var många som tänkte att Kiss lägger av nu också. Ja, men det beror ju på vad som har stått i tidningarna under intervjuerna som har varit där hela tiden. Det vet vi inte heller. Nej, men med facit i hand så fick vi 23 år till. Ja. Och det är det jag menar att man inte... Om det är en farväl-turné, varför tar man inte vidare den i sådana fall? Någon annanstans. Det är lite konstigt. Det här har ju diskuterats ganska mycket. Jag vet i flera amerikanska poddar att när är en farväl-turné? Är det verkligen en farväl-turné? Hur många farväl-turnéer kan man göra? Titta Mötley Crüe. Ja, men nu ska du inte ta upp skräckexemplet här nu, men där man har tagit en blodsed och allt möjligt och det här så att det var ju ändå så. Men om vi säger så här, farvälturné är ju en farvälturné när artisten säger att det är farväl och den slutar. Men man kan ju ångra sig. Fast då blir det en uppståndelse-konsert istället. Ja, men det är väl ingenting med det att man ångrar sig. Nej, absolut inte. Det är väl som vi också man kan ångra sig att man har sagt upp sig från arbetsgivare. Så 2 år senare så är man tillbaka där. Ja, men jag ångrade mig för det var bra. Ja, jo, absolut. Så att det där är ju jättesvårt att säga. För att det är ju ändå fortfarande deras enda jävla yrke de har. Ja. Har de ingenting annat att falla tillbaka på eller att bandet existerar inte längre som Beatles? Där gick det ju inte att göra någonting. Nej. Där tog det ju slut för att det var en viktig medlem som var borta och där var väl alla personligheterna väldigt viktiga överhuvudtaget i det bandet. Ja. Men på det hela taget så är det ju ganska bra siffror ändå alltså. Ja, jag tycker det är bra siffror. Ja. Snitta 10,1 per konsert. Ja, det är mycket. Ja. Och de drog ju alltså gross i intäkter, va? Ja, gross intäkter. Ja, för det är det som USA mäter framgång i. Hur mycket pengar som dras in. Och de drog in 61 miljoner på den här turnén. Och räknar man om det i 2023s värde så är det 112 miljoner. Ja, okej, med inflationen. Det är mycket. Ja, man får lägga på 1,82% fick jag fram. Ja. Det är över 1 miljard i svenska kronor i alla fall. Ja. Det är över 1 miljard. Men om man tittar 61 miljoner i 2002s värde så kollade jag de som drog in mest pengar i USA. Om man tittar som en synk som var jäkligt stora då.
Ja. De drog in alltså 187 miljoner dollar på sina konserter under 2000-tal, alltså 20... Ja. Det året, 2000. Ja. Men det är en helt annan typ av band. Och det finns en sak till, och det är att den typen av band håller inte speciellt många år. Nej. Inget av de här pojkkonfliktbanden som har hållit. Nej, det är... Med vissa man måste undantag. dra in mycket pengar på en gång, menar du? Ja. Okej. Men det är ju en annan publik också. Det är väl som du hade hon Taylor Swift här nu. Hon påverkade ju svensk ekonomi, hotellpriser och allt möjligt när hon kom hit. Då. Jag har henne faktiskt nu, ska gå igenom en Okej, men då ska vi inte prata om henne här nu då. Men då ska jag göra Bernt glad då, eftersom han gillar film. Så kan jag ju berätta den som filmen 2000 som spelade in mest pengar var How the Grinch Stole Christmas. Och de drog in 260 miljoner dollar på den filmen det året. Är det inspelade pengar enbart, eller pratar vi om... För det kostar ju en slant att göra film också. Ja, men det är inspelade pengar. Det här är intäkter, då har man inte tagit bort skulder och sånt här. Nej, precis som med Kiss som har intäkter på 61 miljoner, men det kostar ju pengar att snurra allting också. Men den filmen drog in 260 miljoner, så att det är många biobesökare för att få ihop de pengarna. Ja, det är mycket. Är det med han, vad heter han, komiker? Jim Carrey. Ja, det är den, ja. Och regi av Ron Howard. Och Howard, han har gjort mycket. Ja, så det är han som har gjort det? Ja. Han från Gänget och jag? Jajamän, Lill-Grabben. Alltså Lill-Grabben. Det skulle man aldrig tro att han skulle bli så stor egentligen. Alltså, så tittar man då på dagens penningvärde så är snittet 894 000 dollar per konsert. Alltså nästan 9 miljoner per konsert. Ja. Vi klagar ju på att biljettpriserna är höga, men här var det ju riktigt. Ja, men det betyder inte att det är högt. De säljer bra. Mycket biljetter, stora arenor, mycket biljetter. Och... Fast i USA kostar det ju mycket mer att se en konsert. Ja. Nu för tiden är det väl... Nej, det är fortfarande billigare i Europa att se en konsert än vad det är att se i USA. Och det är ju många amerikaner kommer ju till Europa för att se flera konserter. Av just det här skälet som du tar upp. I och med att du har men det beror ju kanske på det här nya sättet som de har i USA. Precis. Med det här som Kiss hade på New York-spelningen. Ja, ju fler som tittar på biljetten, desto dyrare blir det. Pris efter efterfrågan. Och det är ett jävla sätt det också, tycker jag. Men för det var ju det som hände med Taylor Swift när hon var här i Stockholm. Då var det folk som åkte till USA. Från USA till Stockholm. Det har varit billigare än att köpa biljetten i USA. Alltså resan och biljetten i Stockholm. Jag hade kunder i butiken som kom från olika världsdelar och skulle handla saker till sina män. Så att och de skulle på Taylor Swift. Och det var roliga samtal faktiskt allihopa där. De var så förvånade att det var så mycket kisströjor och undrade varför. Så fick man förklara. Jaha, du är passionerad för det. Ja. Men under den här turnén så hände det lite andra roliga saker också. Den 11 augusti så var de i, ska vi se, Clarkston. Då missade ju Ace sitt flygplan på grund av... Nej, det var till Laguna Hills de skulle. Han missade flygplanet för tydligen hade hans dobermann bitit hans flickväns hund i nacken så han kunde inte dra iväg. Och då stod Tommy Tay... Jag vet inte, han fick väl stryka kärringen eller någonting. Jag vet inte, någonting hände. Men då stod Tommy Tay redo att kliva in och ersätta Ace. För Tom hade en egen Ace-dräkt som backup till sig själv där. Men han lyckades ta sig dit. Jag tror att han fick ta helikopter eller någonting. Så han lyckades ta sig dit. Så annars hade Ace eller Tommy Tay spelade en konsert. Ja, det var ju spännande. Då hade han vinglat där på scenen. Och frågan är, de inbitna hade väl sett skillnaden. Men hade de andra gjort det som bara ville se Kiss?
De sett skillnad. Ja, jo, jag tror att vi hade sett. Det hade man sett. Ja, jag menar ju inte dig, Roger. Nej, du menar vanliga... Ja, vanliga dödliga som inte är ett dugg intresserade av Kiss. Är bara där för nostalgi och allt det här. Nej, de skulle nog inte märka det. Det vet de ju inte, fortfarande inte på End of the Road att det inte är Peter Criss och Ace Frehley. För det var ju på Reunion Tour 97-snurren. Där var det ju Peter spelade inte på en konsert i Columbus där. Det var ju Ed Cannon, trumtekniker som hoppade in och spelade. Vet vi varför han inte... Han hade ont i armarna. Han kunde inte spela. Det gick inte. Han fick säga nej då. Och det enda som hände var ju att det var ett jävligt tajt set. Plus att de strök Beth. Det var det som hände. Ja, de strök Beth. Och folk, jag vet inte om de som vet det. Men sa Kiss själv? Jo, men det måste de ju ha sagt också. Jag tror att de sa det under konserten till och med. Ja, det måste de ha sagt. De måste varit ärliga och sagt det där. Ja. Han var ju korthårig som... Ja, han var korthårig. Det finns en trumkamera på honom man kan se när han står och bankar. Ja, den finns ju att titta på där man ser det. How you doing, people? I tell you something. I know tonight is a good night to have a rock and roll party. Now I know how long you've been waiting to see us. We've been waiting to see you just as long. I didn't want to see you people disappointed. We didn't want to let you down. Peter Criss is feeling a little sick tonight. He's back at the hotel. But we got Eddie Cannon, his best friend, on drums tonight. And we are going to kick your ass tonight. So what do you say we get going with a little bit of rock and roll? Your mother told you, baby, I said, so yeah. Let me go. 'Cause baby's got the feeling, baby wants to show, baby wants to tell, baby rock and roll, yeah. Let me see your hands. I needed a baby like you. Never knew I needed you like I do. Yeah. Och sen har vi det här med 24 och 25 juni så gjorde de den här aktionen på Battlefield också. Alltså Kiss Action Auctions. Ja. Okej. Det var då den här boken kom ut, ja. Ja, precis. Den här katalogen. Katalogen, ja. Det är en av mina dyrgripar. Jag köpte den från Arjen, va? Jaha, vad då är den svår att få tag på? Ja, jag köpte den på sista Kissing Time jag hade. Okej. Fick den för 500 spänn, det var ju rena fyndet. Så är den så svår att få tag på den boken? Ja, den är dyr. Oj, jaha, jag har den. Vad häftigt. Ja. Där ser du, Bernt, vilken pensionsinvestering. Vad fanns det med i auktionskatalogen då? Allt. Allt ifrån scenkläder, instrument, dokument, förstärkare, skisser, skor, smycken. Ja. Så att man kan säga att det här tillfället är ju perfekt då för personer som Alexander Johansson eller Tofting eller... Ja, det är perfekt för den, men jag vet inte om sakerna har varit väldigt dyra där. Och mycket av de sakerna som köptes där, det har ju Alexander köpt sen efteråt. Ja. För att folk kanske förköpte sig och varit alldeles till sig där och betalade lite dyra pengar. Och sen... det var ju från den aktionen Stanley the Parrot kom. Okej. För det var någon som hade köpt typ en kartong med acetate-skivor. Ja. Typ Crazy Night så låg Stanley the Parrot med där. Den hade du nog kunnat sålt för mycket som helst vid sidan om. Den som plockade upp kartongen visste inte vad han gjorde. Antagligen. Nej, men det...
Han la bara, vad är det här för? Det är en bunt skivor liksom. Ja, men det är väl det som är lite roligt när det blir sådana där överraskningar. För det händer ju inte ofta att det blir så där heller. Nej. Men de sålde ändå för $1,6 miljoner på den auktionen. Men vart de av med allt? Nej, det kom en annan, vad hette de då? Leaklands tror jag den hette. En annan auktion lite senare, den resterande kom. Okej. Men de var i alla fall inte av med allt där heller, för att jag tror det mycket hamnar tillbaka i volten också sen. Ja, så kan det också vara. Deras egen volt som de håller på att rota. Jag ser på Bernt, han är väldigt sugen att läsa den där boken. Ja, men han ska inte läsa den. Det är ju lite dumt att läsa en auktionskatalog från 1900 kallt. Nej, inte den, för den är rolig. Ja. Det är tidsdokument. Ja. Bernt, ska jag skicka den till dig i pdf? Gör inte det. För guds skull, gör inte det. Du kan få med prislistan också, vad grejerna gick för. Ja, i så fall. Ja, tack. Jag har för mig att Bruce Kulick var lite sur på den här auktionen, för de sålde hans grejer där. Okej. Ja, det var... Var inte några skjortor eller sånt här? Nej, det var ju rena scenkläder och gitarrer och skor och massa saker. Vi kan köpa det då, eller? Alltså jag vet inte om man fick köpa tillbaka sina grejer. Han fick gå in och bud. Och så förlorade han där stackaren. Ja, men är inte det lite småaktigt att göra så egentligen? Det kan ju vara så enkelt att de som skötte aktionen åt Kiss inte hade någon koll på grejer. Ja, fast det stod i kataloger Bruce Kulicks scenkläder för Crazy Nice igen. De visste det, men de kanske hade fått nej, han bryr sig inte om det där inte. Det är bara att sälja. Ja, det är bara att sälja. Han bryr sig inte om det där. Han har aldrig gillat det där överhuvudtaget. Det vet vi ju inte. Nej, det är sant. Nu är det där att spekulera som Bernt älskar igen. Nej, jag är inte nöjd med det. Men det som är så spännande, det är ju fortfarande att våra tittare, Let Me Knows tittare och lyssnare, de tycker det här är lite spännande. Med spekulationer? Ja. Men det här är ju bara ett samtal vi har och vad vi tycker och vad vi tror. Det är som alla andra. Alla andra har ju också sina teorier och ibland baserar man på viss fakta och ibland inte. Och här baserar vi hur kunde det hända på, eftersom han varit sur, då är det logiskt att han vart ju inte informerad. Någon har sett förbi honom. Annars fanns det ju ingen vits. Eller så är de så här, du får köpa dina kläder på auktion. Inte på att han blir sur. Ja, eller så sa de att det är vi som har betalat dem, så det är vi som äger dem. Det kan det ju vara också. Det är våra kläder, vad är det med det? Ja. Okej då. Sen har han fått köpa loss lite. Men man kan tycka att det är lite småaktigt i varje fall. Men... Ja, men du sa ju det rätta där. Det var ju Kisskläder. Ja. Det var inte ett dugg småaktigt. Nu tänker jag som affärsman. Det är mina grejer. Ge fan i det här. Ja. Och du menar att även fast inte den anställda har använt kläderna och svettats i dem? Och så, ja, det är fortfarande Kisskläder. Ja. Ska vi snacka lite vad de spelar för låtar då? Men nu ska jag lägga in innan vi går till låtar. Vi ska ta en liten brasklapp här. Det som Bernt tyckte var så upprörande. Det var ju Erik Kars sparkdräkter. Det var Peter Criss kläder, Ace Frehley's kläder. Ska inte de få sina kläder också, Bernt? Jo, det är klart de ska få sina kläder, kan jag tycka. Men du sa ingenting, du reagerade bara på att Bruce var sur. Jag visste Bernt. Jag visste inte att det var några andras kläder som... Politikern där. Politikern. Det är till och med Winnie Vincent-kläder. Ja. Nu måste han titta i den där boken. Nu vart han sur. Jävlar. Så säger han så här, inte där på att Winnie Vincent är sur där. Ja, det har ju med det här att göra, självklart. Vad tror ni? Tänk att du har försökt att få ut pengar och sådär jättelänge. Och så blir det blåst och så skulle jag vilja ha mina scenkläder också, tack.
Och så säger de nej, vi har inga scenkläder. Nej. Men hans scenkläder var ju ett hopplock utav andra scenkläder. Vem? Winnie? Ja, mycket var Nej. ju. Jo, Ja, men de sålde väl en del från Lick It Up-turnén där? Ja, de där Lick It Up-grejerna, det var... Japan-tröjan som är sönderklippt. Ja, men det var väl ingenting. Jo, Bernt vill ha det. Jaså? Ja, jag kan pausa lite på den just nu i alla fall. Vad skulle du ha gjort med den? Skulle du lägga och luktat på den eller? Jag och kläderna. Ja, du och Winnie. Va? Bernt och Winnie. Ja, det är en egen podd som kommer alltså. Bernt och Winnie där. Ja, det är många som undrar. Är du färdig med brasklappen nu? Eller? Ja, det är jag klart. Nej, Bernt ville säga någonting. Jaha, ska jag få ett slutord i diskussionen? Det får jag aldrig i alla fall. Ja, vad ska du... Nej. Nej, jävla grävande och spekulerande och... Ja, det är bra. Ja, men nu blir det fakta. Det vill jag ha. Ge mig fakta. Ja. Så, vad de spelar för låtar. Alltså, egentligen så är det egentligen en vanlig standard setlist de kör. I Detroit, Shout Out Loud, Heavens of Fire, Deuce och Calling Dr. Love, Shock Me, Psycho Circus Fire. Ja, det är de här standardlåtarna. Det enda som sticker ut i början, de 5 första konserterna, de kör ju Into the Void där. Ace. Jaha, han fick köra den i början där. Ja, sen droppar ju mig den och stoppar in 2000 Man istället. Responsen kanske inte var tillräckligt bra då? Nej, men jag tycker jag hör ju hellre 2000 Man än Into the Void. Fast då är du inne på det här med nostalgisvängen. Ja, då är det är du som själv är nostalgiker där och gnäller. Att de stoppar Into the Void där, jag vill inte ha den. Jag vill ha 2000 män. Den är alldeles för ny. Ja, kan vi inte jag vill ha Shock Me och 2000 män. Och ja. Nu fick du smaka på kakan där. Ja. De spelade faktiskt I Story Love de 2 första konserterna. Nej, 3. Och sen plockar man bort den som vanligt. Ja, och så bytte man den till Tie Was Made istället. Ja, okej, den kom där. Ja, okej. Ja, den har ju nästan fått 100 miljoner spelningar. Ja. Nej. 100 miljoner har den passerat för länge sedan. 1 miljard. 1 miljard menar du väl? Måste man kunna räkna också? Ja, titta nu är senilsnöret i farten här igen. Stoppa i kontakten med. 1 miljard spelningar snart. Ja. Fortsätt nu att lyssna på I Was Made from Laughing i originalversion. Ja. Så ska ni se att det blir 1 miljard spelningar snart. Ja. Men från konsert 2 så börjar de köra medleyn efter i solo i varje fall. Vilka låtar ingick i den medleyn ofta? De körde 12 mars i Tucson körde de Hard Times, She och Torpedo Girl. Oj, va? Ja, nu tappar jag Bernt helt. Ja, Torpedo Girl, det kan man köra igen. Det är inga problem. Ja, det är lite, men det där var ju det som Niklas frågade efter förut, att varför gör man inte mer medley? För det tyckte vi var roligt där på 2013-spelningen att Tommy Tejer gjorde Shock Me och sen böt han mitt i låten. Precis. Out of this world, och det tyckte jag var helt okej, för då fick Out of this world, då var ju folk med helt noterna där också. Ja, men när man tittar på medleyn så är det ju Hard Times är med nästan i alla medleyn. Men dagen efter så är det, då kör de Hard Times, Almost Human och She. Oj. Så. Här hade ju Ronny fått Almost Human. Då. Ja, precis. Äntligen kan man nog säga då. Ja. De har lagt till här också, då kör de, ska säga, Parasite kör de också på en av spelningarna. Ja, det är en låt som inte vädras ofta. Den har vädrats på de här, de här förspelningarna. Ja. Men inte på konserterna. Det är konstigt. För 19 mars då i San Diego, där kör de en riktig mind-blowing. Då kör de Hard Times, Parasite och Snowblind. Ooh. Jag visste det. Det var mycket Ace där, de andra orden. Ja, men de kör de här låtarna 4 konserter tror jag. Nej, nu börjar de lägga in New York Groove här också, säger jag. Aha, okej. Ja.
Så att det är Ace låtar i stort sett. Ja, förutom Almost Human då, som inte var... Ja, det är en fin låt. Så att... Ja. Och She. 31 maj slänger de in Rocket Ride. Ja, det är en bra låt. Ja, och sen har vi ska se. Dallas 2 april. Då har de lagt dit Strange Ways. Oj, det är ett guldkorn. Den här skulle man ju ha sett 4 april Oklahoma när de kör Parasite, New York Groove, Ozone, Snowblind och Hard Times. Ja. Det var ju massor med dit. Ja, det låter bra. Men tyvärr, vi får aldrig se sånt här mer nu. Nej. Men de kör ju fram då till 8 april. Sen är det glapp. Alltså det kommer bara lite sporadiskt. Då kör de bara typ New York Groove, Hard Times och Parasite. Nej, då har någon pratat med Ace att det här var inte roligt. Nej, och sen kommer Almost Human igen. Och sen så, vi ska se, vi ska gå ner en bit. Inga medlen står det här. Nej. Här, 15 september, nu jävlar händer det grejer. Okej. Vad händer då? Då kör de efter Beth helt plötsligt, så nu är det inte efter Ace Solo längre, utan nu har man lagt det liksom innan Rock'n'Roll Night. Aha. Då kör man I Was Made For Loving You, Come On and Love Me, New York Groove, Harder Than Hell, Parasite, Room Service och Watching You. Och då är det små snuttar ut alltihop. Precis. Ja. Och det känns ju mer som att det här är en typ bålgrej alltså nu. Ja, nu har han tagit över det lite där. Precis. Han vill ha kontroll på det hela här nu. Ja. Det ska vara hela bandet. Ja, för sen dagen efter så gör de samma sak, men då kör de ju Making Love, Parasite, She, Hard Luck Woman, Lover, All I Can och New York Groove. Alltså, jag hängde knappt med, men jag hörde liksom hur det var... Men det här är ju innan vi får de här unplugged-spelningarna. Som blir ungefär så där som det låter. Precis. Där. Så att det här är pre-unplugged. Så att de tränar lite här då. Testar hur folk reagerar och sånt där. Men sen har ju Kiss alltid varit rädda på hur folk reagerar. Ja. Och på sista konserten kör de medley efter Beth. Då kör de Secret Agent Man. Jag vet inte vilka det är. The Uncover, det kan jag ju säga. Ja, jo, det vet jag. Och sen kör de James Bond Theme. De kör Wild Thing, Then She Kissed Me, She och Parasite. What the fuck? Det skulle man ha hört. Men det här finns väl inspelat? Ja, det mesta finns väl live, va? Ja, att få tag på. Men är det videosar eller är det bara ljud? Jag vet inte om... Jag tror att sista finns faktiskt på video. Ja, för den lät ju lite annorlunda. Men där är de lite roligt, för du sa ju bara att de gick rakt till sina loger efter sista spelningen. Ändå är man på så spelhumör och spelar James Bond till och med mitt i det hela. Ja, varför just James Bond? Jag vet inte om den har med Secret Agent Man att göra. Ja, de har varit inspirerat av den låten som vart James Bond. Ja. Och sen Wild Thing och sen den men det är ju Ace eller G som har satt igång det, jag tycker. Ja. Han har sett någonting där. För sen drar de ju då till Japan. Och då har de ju droppat 2000 Man och stoppat in Talk to Me istället. 1, 2, 3, 4. When I see you, girl, you turn my head, you make me dizzy. I get a good vibration. When I look into your big blue eyes, I start to quiver and shake. I get a strange sensation. When you come by me, you turn around, you make me crazy. I get no relaxation. Talk to me, talk to me. All I want is a little conversation. Talk to me, talk to me. All I
Ja, men de fick lite Stor unikt. hit i Tyskland 1980. Ja, men det här var i Japan. Det. Ja, jag vet. Jag får skilja på Tyskland och Japan. för någonstans här känns det som att medlerna går åt det hållet som de kör på soundcheckarna på End of the Road. Ja, okej. Harder than Hell, She, Parasite, Got to Choose, Making Love. Nej, den här kör de ju 2 medley ser jag nu. Efter Love Gun kör de I Still Love You, Hard Luck Woman. Och efter I Was Made kör de 2000 Man, New York Groove, Parasite, Making Love, She. Så att de spelar inte så mycket konstiga saker. Nej. Men där fick ju inte Peter vara med överhuvudtaget då i Japan. Nej. Det är bara Ace som lärt sig. Så då sjöng Erik Singer Beth överhuvudtaget på de här? Beth är inte med överhuvudtaget. Nej, de hade inte vågat ta det steget. Nej, de klippte bort den. Det glömde jag säga. Beth är borta alltså, i Japan och Australien. Det vågade de inte göra riktigt. Där. Nej. Det var i Osaka 22 mars så körde de ju I Want You där extra. Hade de lagt till. Men de här medlerna, det är samma låtar. Det är... Okej. Men det är ju intressant att man vågar prova på det där medley-konceptet helt plötsligt här. När man inte riktigt har gjort det under hela sin jävla livstid. Karriär som band. Men jag tror att det var Ace drog igång det här efter sitt solo. Ja. Så det är ju han någonstans som har satt... Ja, så han skapade medley-Kiss? Ja, eftersom det är typ bara Ace-låtar. Och Jim det är den konserten 5 april i Melbourne. Det är där Jim blir så jävla förbannad. Han bara, vad ska Ace Frehley Band spela nu då? Ja, men han har ju fått vara utanför på andra ställen också. Han inte får vara med. Ja. Riktigt. Så den 5 april där finns på YouTube. Jag tittade på den igår. För jag tycker den är lite rolig. Ja, men det är häftigt. Mm. Så att det var ju Farväl Tour. Vi ska se om det var någonting mer jag hade missat där. Ska se. Ja, för farväl då. Ja, nu har vi End of the Road. Jo, jag hade en sak till med Farväl Tour. Eftersom jag är plektrumsamlare så fanns det 23 olika plektrum på den här konserten. Hur många har du utav dem? Jag vet inte. 10-15 kanske. Nej, men har du inte bättre koll än så, Roger? Nej, men jag kommer inte ihåg alla plektrum. Nej, men du är ju plektrumsamlare. Ja, men för det helvete, jag har ju fan 1000 plektrum. Jag kommer inte ihåg alla. Men du måste ju komma ihåg vad du äger. Jag har... Vad säger försäkringsbolaget då? De där är ju de försvinner ju ett höj. Ja. Annars kommer de ju sätta på marknadsvärdet, och det är väl en krona styck. Han har grävt ner dem på tomten. Ja, och sen Ace gjorde Citypix, alltså varje stad de spelade i så gjorde han ju ett plektrum till varje stad i olika färger. Oj! Och det finns 126 stycken olika. Och de har du inte många av? Det är alla konserter. Har du alla? Nej, för fan. Har du någon i den serien? Ja, jag har nog 10-tal har jag i alla fall. Okej. Men jag har uppgifter om att han kastade ut upp till 44 plektrum per show. Så är det någon som har suttit och räknat då? Genomsnitt 44 kast. Herregud. Det är så jävla nördig kissfaktor det där. Så att 44 kast gjorde han där. Men vänta nu, Marco. Har inte vi en person som bor någonstans i trakten av Göteborg som har koll på allt som vi kan tycka att Ja, det är Carlén, Johan Carlén. Han är ju plektrumsamlare. Men Roger är ju likadan kårsupare han också. Så att vi ska dissekera dem i våra plektrumppoddar där vi samlar serien. Ja, Marco, hur sjuka är de? Glöm inte Örten Mark. Han har koll på alla grejer som vi kanske kan tycka. Det behöver man inte ha koll på. Vad samlade han på? Men Örten Mark har ju koll på allt oavsett vad det är.
Vad är det för samlarsjukdom? Man har koll på. Nej, det här låter läskigt för Kiss-folk här. Vad är det för podd vi har värd? Vi har ju haft honom som gäst. Ja, det gäst. vet jag. Vi har haft honom som gäst och han var rolig att lyssna på. Ja. Och sånt här. Han kommer mycket. Han verkar gilla Okej. Så han samlar nog på Okej, tror jag. Ja, men nu ska vi inte ta Roger här. Vi är på väg till End of the Road. Ja, men jag tror inte att det finns mer än 100 stycken av varje, alltså. Max. Ja. Så han kastar ju bara 40 stycken. Ja, du menar att de tryckte lite extra sen. Men vad gjorde man med dem då? Ja, de kan man ju köpa lite här och var. De gick till konfettimaskinen som gjorde konfetti. Nej! Mina plektrum. Ja, nej, men jag vet ju att Kiss Pick World har ju en del att sälja. Jaha, det där man ska... så det finns en ställe där du handlar plektrum? Ja, men det är där man köper plektrum för 100 styck liksom. Kiss Pick World? Nej, Kiss Pick Heaven heter den. Kiss Heaven. Pick. Haven. Haven, okej. Ja. Och vad gör man där? Där får man sitt stilla ro precis som en nysamlare får då. Ja, det var ju därifrån jag fick mina Madison Square Garden plektrum sista konserten. Men betyder det här att de som har den här relationen, är det de som dealar med Kiss-personalen och sådär? Det är de som trycker säkert. Keith Leroux är inblandad i det här. Det är därför han är snål med plektrum ibland. Ja, men grejen är att undrar inte vad Carlén så sa det att de slänger ut en viss typ av plektrum en jävla massa. Och sen så vill folk ha hela serien, alltså då beställer de det de inte har kastat ut därifrån. Och så tar de 100 spänn styck för ett plektrum som kanske kostar 20 öre att tillverka. Så att det är de som har tillverkat Kiss-plektrum de använder på konserterna med en deal om att de får ensamrätt på att sälja de här sen. Det där var en väldigt trevlig bransch med. 25 öre du kan få. Vi måste göra plektrum till Let Me Know här. Så kan vi kasta de här som alla vill ha så här jättedår. Kastar vi så här. Då kommer Greta och de kommer jaga oss för miljöförstöring. Men det här påminner mig väldigt mycket om samlarbilder på 70-talet. Ja, när man fick de dåliga. Ja, men man skulle klistra in dem i sina album. Och då var det alltid kort som man inte fick tag på. Och då var man ju tvungen liksom att köpa dem för. Den där juggemålvakten som var helt omöjlig. Slobodan Obodan. Som man inte hade någon aning om vad det kortet såg ut eller så. Nej. Men det finns business allting. Ja, ni kommer märka det när jag kommer till plektrum för End of the Road Tour. Okej. Let's go now from Florida to Texas. Our man Molly Meldrum has been following those grandfathers of glam rock Kiss on their final world tour. And after 27 years, this one, they promise, is for the fans. The man, the legend. I couldn't handle it. So listen, this is so exciting. Tell us about the concert very quickly. Well, it's the biggest thing we've ever done, and it's really our way of thanking everybody for staying with us for 27 years. And it's everything you've ever seen in a Kiss show plus more. It's really the ultimate. So all the songs? We're going to play songs that we never played together with Ace and Peter. Ace and Peter are going to wind up playing songs during the middle of the set from the 80s period, during the non-makeup period. I mean, we're having a ball. This is the last time through for us, and we want to make sure that you know you made it all possible. It's all because of you. People, clap your hands! Rock and roll all night. Everybody every day. I wanna rock and roll all night. Everybody every day. I would be slaughtered if I was not asked this question. Will you come down to Australia? There are rumors that we will be coming down under. We've come down under a few times, and this may be the last, but it will be the biggest. And that is the plan right now, is to come back and see you one more time. Now, I just asked Paul. Yeah.
Australia. You've got to come down. Oh, we love. As a matter of fact, Russell Crowe's going to be here tonight. Well, we're just with Russell, actually. Oh, okay. He's going to be in the audience. Yeah, he called me in Dallas, but I can't tell you what he called me. If you know the words, sing! Another album? Live 4 is probably going to be the last record. And we have to wait until a record company called Universal figures out whether they're coming or going. So we're going to wait for everything to settle down, and then it will come. The Last Kiss is the biggest. We'll see you out there. Great to see you. We love you, people! Have a good time tonight!